Varför har ni kommit hit? Vi har blivit medbjudna av vår vän Steffen. Är det första gången ni går på galan? Det är det. Tror ni det kommer att bli då? Jag tror absolut att det blir jättetrevligt. Det ser väldigt fint för mig. Väl förberedda inför galan och sen ska vi njuta av en underbar kväll. Bästa i Sverige, idrottsgalan här. Glöm inte det. Landskrona, top one. Det låter som att du har varit med förr. Ja, och jag kommer tillbaka hur många gånger som helst. Finns det något bättre än Landskrona? Svårt att säga emot dig där. Alltså, men har du lite koll på de här priserna som ska delas ut också? Och det är väl värda kandidater. Även om de inte skulle vinna så kommer de att prägla kvällen. Kanon! Vågar du tippa på någon som kommer att stå uppe på prispallen idag? Nej, det ska man inte göra. Utan vi ser fram emot en mysig, trevlig kväll. Högt i tak som alltid här. Man skulle nästan kunna tro att man befinner sig i Grekland här bland lite olivträd och kvinnor i tågadräkter och blad i håret och sådär. Men vi är faktiskt i Landskrona och försöker delta så mycket det går i den tredje idrottsgalan någonsin. Hallå, hallå. Har ni hunnit få någonting att dricka? Om vi har fått någonting att dricka? Nej, vi är på väg här nu. Jag har massa biljetter. Massor. Tror, det är inte bara till dig själv då? En kanske. En är det. Ja, det är massor. Vad tror du om kvällen? Jag ser väldigt mycket fram. Jag var i fjol, var jättebra. Så jag förutsätter att det blir minst lika bra idag. Några föraningar på vilka som kommer att stå här nere? Nej, det är faktiskt inte. Hoppas du på någon? Nej, jag kan inte. Det kom lite hastigt. Det får vi ta lite senare. Ha det så trevligt. Det är inte så att ni ska kolla in någon speciell som förhoppningsvis ska få gå upp på scenen? Nej. Jo, mig. Ja. Ja, okay. Ja, ja. För vi är nominerade. Nej. Jo. Åh, vad trevligt. Ja. Jo. Årets eldsjäl kanske man står här med då. Ja, vi är ett team. Spännande, spännande. Hur stora chanser tror ni har då att få komma hem det här? Ja, ingen aning och det spelar ingen roll. Det hedrar nog att vara nominerad. Så att det är bara roligt. Ja, de börjar väl sätta sig här nu samtliga de lyckligt lottade gästerna som ska vara med här. Vi ser hur det ser ut på scenen här framåt kvällen. Vi återkommer.